Läsning ur Jakobs brev. Ni som är rika, gråt och klaga över de olyckor som ska komma över er. Er rikedom förmultnar. Era kläder äts upp av mal. Ert guld och silver rostar. Och rosten ska vittna mot er och förtär er kropp som eld. Ni har samlat skatter i dessa sista dagar. Lönen till arbetarna som bärgade skörden på era ägor har ni undanhållit. Den skriar till himlen och skördefolkets rop har nått Herren Sebaots öron. Ni har levt i lyx och överflöd här på jorden. Ni har gött er på slaktdagen. Ni har dömt. Ni har dödat den rättfärdiga. Och han gör inte motstånd mot er. Ja, det var en ganska tuff läsning kan man säga. Ganska skrämmande ord och budskap. Men det ligger också någonting väldigt vackert i det kan man säga. Det påminns om att våra rikedomar här på jorden inte är vad vi egentligen ska sätta värde på. Att det vi kan tycka är viktigt här, som världen säger till oss, är viktigt. Världen säger till oss att det materiella är jätteviktigt. Mat, status, nöjen, makt, en karriär, ett jobb, en utbildning, relationer ibland. Så det är otroligt, otroligt mycket som världen säger till oss är viktigt. Ska göra oss rika, ska göra oss lyckliga, som egentligen inte är det. Och som framförallt inte kommer att göra oss lyckliga i himlen. Så det är saker som egentligen i stor och hela kan vara laster i våra liv. Som hindrar oss från att vara det Gud vill att vi ska vara. Helgon alltså. Och då får vi tänka på att de här rikedomarna, det är alltså inte vad Gud egentligen vill. Vi ska sätta värde på ytterst. Utan de himmelska rikedomarna som Gud vill ge oss. Och det som är så lustigt här är att de vinner vi just genom att ge upp det jordiska i rikedomarna. Om jag får en stor rikedom i världen av Gud, så har jag inte menat att jag ska sätta världen på den och haha, nu har jag rikedom, nu ska jag lysa med den och njuta av den och bra. Nej, meningen är att vi ska ge andra rikedomarna och ge till de andra. Var osjälviska, var god människor, stötta varandra, ge till andra. Det du har, det är inte för att du ska behålla det. Det är för att du ska ge det vidare. Och du blir fattig i världens ögon. Men rik i Guds ögon. Och det är precis hur Gud vill ha oss.